Har du näsa, Jack? Eller var ska du sätta upp en näsa? Ja, ja, det är en, jag såg inte. Tuta. Ja, jag får tuta. Nej! Nej! Va? Du har fattat? Yes. Jag tänkte mig fast i näsan. Niklas, det är dags för en lång applåd. Ja! Ja, Jack! Nej. Då får jag zooma upp i näsan. Jonas, man aldrig låna ut sin digital kamera så sen sådär. Den sitter där uppe i mörkret. Där uppe sitter den. Vi vet inte riktigt vad. Du. Seriöst, har du fastnat? Ja. Jag ser inte. Tute! Men det var bra idé. Ta inte bara en sax. Du som ska klippa av din näs. Så seriöst, får du inte ut det? Så du gjorde för filmens skull. Jag har lite pengar annars. Ja, för det. Jag får inte den här fallet. Bara, bara. Jag kan inte klippa upp den här som tror. Jag ska vänta tills jag kommer hem, Starpinset. Kör in fingrarna i näsan då. Ja, nu ser ni, vänta, jag står kvar där. Nu ser ni att det hänger lite snorkråkor där. Ja. Han åt precis ett snor. Ja, det är Jack Norling. Och det ena lyckas med idag, det är att stoppa upp ett plektrum i näsan som man inte får ut.